tänkte att vi skulle ta och jobba med en bingsjöpolska. Om det nu är en bingsjöpolska, det vet jag inte riktigt. Men den räknas till bingsjöpolska. Den kallas för Blekingepolskan. Och ska vara efter Hjort Anders. Och det som sägs, det är att Hjort Anders såg noter på den här låten. Och då skrattade han och sa att det där kan jag göra bättre. Han var lite störst den där Hjort Anders. Om du känner igen. Men det här då med låtarnas ursprung och sånt där. Det tycker jag är lite roligt. För det är ju faktiskt ingen som riktigt vet. Jag menar, Blekingepolskan. Kom den från Blekinge? Eller kom den via havet? Från Skottland? Ingen vet. Och det här, då kan man ju faktiskt ljuga ihop en alldeles egen historia. Så det tänkte jag göra nu. Bara på skoj. Nu tänker jag ljuga. Det var så här att i södra Sverige, början på 1900-talet, så fanns det en spelmanstrio. Och det lustiga med den här trion, det var att de hade samma förnamn. Det var tre fiolspelmän, jätteduktiga att spela, flitigt anlitade till dans och bröllop och kalas och sånt här. De hette Inge, alla tre. Och en hette, i efternamn, så hette en Bra. Och den andra hette Vidare. Och den tredje hette Naning. Så att om de gick upp på en scen och det fanns en sån här konframosägare, eller vad det hette på det, konferensier heter väl nu för tiden. Men alltså någon som presenterade dem, då kunde det låta så här. Nu ska ni få höra en polska som är komponerad av Ingen Aning. Och den framförs av Inge Bra och Inge Vidare. Ja, det kan bli tokigt. Jag tror att jag slutar att ljuga nu. Nu ska vi spela Blekingepolskan efter Hjort Anders. Jag spelar den ett varv så att du kan avgöra om det är någonting du vill försöka lära dig eller inte. Så ska vi ta det, lite detaljer så småningom här. Men du, det var inte bra. Thank you.
plats. Men det är alltså en ganska tekniskt svår låt. Men egentligen är den lätt. För det är inte så mycket ackord. Den går i D-dur. Fiol så tar man giss där, men det blir lite för klumpigt. Jag tar G, alltså väldigt snabbt G till A. Men det är ett D-akkord, du har tonen B är med där, så att det är ett D6 om man vill tänka så. Fis och så, alltså det är alltså, man kan tänka att det är delar av ett D-durakord, ett A7, D, A, och så igen, ja, den kan man göra om man vill. Hinner med. Annars är det bara D-dur-ackord, D6 så småningom. Och här gör jag bara så att ta fingrarna i den ordningen. Ring, lång, pek, tum. Högt upp här. Och där tar jag lös E-sträng och flyttar ner dit igen. A-moll, 7,
G, D7, G, D. Och så G, A-moll 7, tillbaks till G kanske, D7, G, David. Jag känner att jag är inkonsekvent. Jag vet att det är svårt att höra skillnad på D och G. Jag ska försöka att hålla mig till David och Gustav. Okej, tredje eller fjärde reprisen. Fortfarande G-dur. C-dur. A5. David. Och så tillbaks till Gustav. Adam. Moll 7. Gustav. Gustav. David 7. Gustav. David. Och sen kommer första reprisen. David. Men sexa. Och så David. Adam. Sju. David. Adam. David. Lyssna och titta på så. Thank you.
fiol är det ju inte riktigt så, men det blir bäst på gitarr tycker jag. Alltså ring, lång, pek, tumme. Lägg på alla och så släpper du loss dem från ring ner till tumme. Till den lite bättre än i början. Lättaste, men en bra låt. Hoppas få höra dig spela den och hej då!